soy! Nej! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Som du såg för några dagar sedan så gjorde vi en video med Julian att han har gjort comeback. Men i denna videon och kommande videos så kommer det finnas facecam på Julian. Så man ser han kommer prata med oss, han kommer prata som man ser han i videos. Och det kommer bli asballt. I denna videon så spelar vi våra första matcher när Julian har facecam i videon. Och det blir skitbra matcher, vi pratar lite vad som händer och allting. Så är ni taggade på det här, tumma upp videon. Vi har sagt så här, får vi 5000 tummar upp så gör vi Kevster och Julian merch. Och vi vill att ni kommenterar vad ni vill se för videos med mig och Julian framöver. Speciellt när han har kamera. Tumma upp videon som sagt. Prenumerera på ringklockan om ni är taggade. Använd Kevster under Sport Creator om ni gillar det. Jag gör det, skitviktigt. Och lyssna nu på lördag. Lördag efter midsommarafton. Nu på lördag så kommer jag köra en sjuk stream i flera dagar. Där vi har löst massa samarbetspartners. Där vi kommer ge ut saker för 30 000. Vi kommer streama natt och dag. Vi kommer spela massa olika spel. Vi kommer göra talangjakt. Vi kommer göra sjuka challenges hemma. Så kom in på lördag. Skapa Twitch-konto, följ mig, skriv där, det kommer bli asballt. Så kör vi rakt in i videon nu. Nu vill vi ha 2000 tummar upp. Nej, vi vill ha 5000 tummar upp. För Julian är tillbaka på kanalen och har facecam. 5000 tummar upp, Julian, eller? Mm. 5000! Så många som gillar videon, tar jag. Ja, alla som gillar videon måste tumma upp nu för Julle och Jullecam. Nu kör vi, Julle. Vi har spelat in andra videos med kameran så det blir balt. Alltså, vapar vi, Julle? Det ska bli så mycket som det. Ja. Ska vi hoppa där, eller? Ditt favoritställe? Så vi vinner också streamen. YouTube, let's go! Sist när vi spelade så vann vi, men nu har han cam. Så det är rätt balt att kunna se att han har kamera, fan. Och jag ser han med när vi spelar, det är svinkul. Nu kör vi, Julle, då. Okej, jag landar i huset. Ja, jag landar med i huset. Det är din fina! Riktigt fina är det. Ja. Den här kan gå in. Förlåt. Okej, lyssna nu, Julle. Någon är ovanför mig. Den är läskig. Oj. Han död. Åh. Ofta han hette Julian som var här, alltså. Det var fan sjukt. Okej, okay, Julle. Ja, fick du det? Ska jag ge dig? Grym är du. Nice, Julle. Kom igen då. Du är ändå ganska bra med Lady Oscar. Ja, men du kan köra den och få massa kills då. Ja. Där är vi pum. All right, vi är en kill, Julle. Ska vi dra till retail, eller? Ja, men du har en kista här nu. Ja, den där. Vill du ta den, eller? Ja. Vi får se om du hittar den, Julebrush. Kommentera vad ni vill se för videos. Vi har redan spelat in Skin Combo och Julian Sess som kommer komma. Men ni får gärna kommentera vad ni tycker att vi ska spela in för videos på YouTube. Så att alla som gillar Julian och gillar videon tummar upp nu då. Så hoppas vi på massa tummar upp. Jag tänker så här. Julian, ska vi säga så här. Om videon får 5000 tummar upp så gör vi Kevster och Julian merch. Ska vi göra det, eller? Egna kläder. Hade ni velat se det, YouTube streamen? Kevster och Julle merch. Va? What the? Ja. Ja, jag kommer. Jag kommer. Vad är det här? Jag tog på lastbilen. Gör du det? Sjuk är du. Kom, Julle. Nej, det är en sån där. Här är folk. Jag kan döda han i. Okej. Han är noob. Okej. Det var en noob-människa. Ja, det var en darre, kan jag säga, vi till noobs. Darre. Då är det en till noob. Var det två noobs? Om du kommer till mig, Julle, kan vi ta sån här supergrej? Ja, men jag vill ha vapnet. Vi ser vilka kills nu. Jag vill ha vapnet. Jajamän, det får du. Kör vi, Julle, lite då. Ja, jag ska bara ta den här. Ja. Kan vi slå först, Julle? Ja. Kan du slå först istället? Jag ska vara riktigt. Ja, kör. Nej, hur coolt är det att kunna se både mig och Julle? Eller? Jag hoppas ni gillar det här. Slå då. Nice. Kom igen. Nice, asså, jävla kung. Här. Kom igen, Julle. Ja, nu var ju sista det. Ja. Jag vill ha vapnet. Ge mig vapnet. Följ Julian på TikTok och Instagram, alltså. Det är viktigt. Ja, launchpad, ja. Kom nu. Jag
Jag tog den. Studsmatta deluxe. Kom alla ihåg studsmatta, kommentera studsmatta. Vilka kom ihåg när vi spelade Fortnite och vi var i den här gamla staden som låg här nere? Det var Sandstad och Julian snodde alla mina vapen. Vem kommer ihåg det? Kommer du ihåg det, Julle? När du snodde alla mina vapen? Timmy Skare. Vad? Död? Är han död? Han död. Hur mycket glans finns det där nere? Oj, han är i staden. Vi kollar laser då, Julle. Lite mer kills. 89, Julle. Bakom oss, Julle. Bakom, Julle. Han kommer till dig nu, Julle. Stickan. Han kommer till dig, Julle. Nu får du komma. Ja, han är framför dig nu. Det laggar för mig. Varför gör du det då? Jag har fastnat här. Ja, vad fan är han då? Jag vet inte vad han tog till vägen. Men Julian är kung. Han skulle jag ta kortet. Han knockar Julle. Tar du kortet? Jag tar kortet. Japp. Kom nu så ska vi pusha. Upp Julle. In upp. Ja, men vi ska nog inte... Eller han sitter ju bra ut. Han gillar sig. Jag har ingen socka. Och jag får inte det. Ja, vänta. Vänta Julle, så ska jag bara heala. Det kommer flygplan, Julle. Åh, jävlar. De är jättebra flygplan. Jävlar vad bra den är. Kan du bygga in det, Julle? Jag går ner här. Jag sköt sönder, Julle. Den här nere. De är döda. Det kommer till, Julle. Kom igen nu. Yes! Jag kommer. Nej, jag kommer. Jag kommer. Är de svettiga, Julle? Jag vet inte. Jag skadade den där. Han svarta. Måste ha mats. Okej, vänta. Ska jag se om jag kan ta dem. Han skadade mycket. Väldigt mycket. Han hade ingen kill. Nej. Vi ska se nu. Jag träffar kanske han lite. Jag träffar han lite på taket. Det är han! Han har en skar. Där. Han är jättebra. Han ska rädda sin vän. Alltså han är en jäkla... What? Den där var nice då. Julle. Så ja, vill du... Ja, jajamän, jag ska ge skaren. Eller snipen. Du måste skynda dig. Jag ska skynda mig. 25 sekunder. Ja, just det. Det var bra att du sa det. Jag glömde dig nästan. Ja. Nice. Går det, kan, har du plats att ta med min pistol? Jag hinner nog inte ta med... pistolen är nog körd. Jag ska ta med mig HP och så. Men du får din skar i alla fall, okej? Okay? Fet play där, YouTube. Glöm inte nu att göra det. 5000 tummar upp. Kevster och Julle merch. Och så kommer vi göra massa annat kul också. Det är viktigt, vi ska se nu. Okej, okay, Julle, har du där? Sen har du där? Sen har du där? Är lite skott för dig. Ja, men. Alltså jag kunde fixa den här till. Har du något right. Sånt här? En sån här lite bygggrej. Jag har lagt bygg förutom metall. Jag har inte lagt metall. Behöver du domma eller? Domma? Spikar. Ja, jo, här kom. Här får du spikarna. Här är folk. Exakt. Är folk uppe nu? Kom du, Julle? Jag ska kanske fixa min skar. Om du kommer här så hoppar vi. Jag hinner inte. Du borde flyga med mig nu för jag ska försöka snipa dem, Julle. Jag hann inte. Vänta. Det här kan bli bra. Det här kan bli bra, YouTube. Åt 89, Julle. Så jag kanske ska bygga den där till en lila Epis. Den verkar vara bättre än Lego Scar. Julle, kom så ska vi ta high ground, Julle.
Kolla på min mark. Kolla på min mark, Julle. Det är jättemånga nu. Vänta, nu jag kunde fixa den där skaren till en jättebra. Det är piss. Och jag kan döda. Okej, okay, då tar du han, Julle. Kom igen. Nice. Ta hans grejer, Julle. Okej, okay, kom igen nu, YouTube. Nu är det vinst där. 8 pers kvar. Nej, han hoppade. Ah, kom igen nu. Jag fixar min skar till en grej. 89, ja. Jag fixar en skar till min grej. Nu har jag en bättre. Kom igen, kom igen nu. Japp, japp, japp. Epis har jag. Knockad. Kom igen nu, Julle. Det här är bästa vapnet. Ska verkligen inte vara bättre än det här vapnet. Nej, du har det bästa vapnet, brus. Det visste inte jag än. Det visste inte du heller, va? Nej, det är nej. Det verkar den här vara bra. Vad är de sista nu då, Julle? Nej, inte jag heller. Herregud, jag håller på att stoppa den. Nej, jag missade den. Okej. Vi måste skjuta ner helikoptern, Julle. Eller helikoptern, flygplanet. Ja. Woo! Let's go! What? Kom igen nu, Julle. Julle, det är vi mot 2 solos. Ja. Så, sista din! Ska jag skada en Julle, eller? Ja, han kan... Han är cracked, han är cracked, han är cracked! Så ja, gött med vinst! Kom igen nu, Julle! Han är här, Julle! Här, flyg nu då! Du ska flyga och ta han! Där är han! Alltså, jag vill inte träffa han ju! Han är uppe, där uppe är han! Ja. Nej, se till om jag ska döda han, Julle! Akta nades. Ja. Kom hit, människa. Jag ska kasta in han i stormen. Hugo, du suger som människa. Sluta vara elak och dum. Åh! Ja! Är du skött ner, Julle? Han dog. Såg ni, eller? Så, ja. Jävla kung. Bra första match. Jävla kung. Vi kör en till, Julle. Jag uppdaterar mina vapen. Woo, så ja. Det gillar vi. Jag sätter en röd. Kommer du? Du har ju bara kommit. Han dör, Julle. Oh, kom igen nu. Nej, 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 nej. Aj, ja. Varför blir det så? Att man inte kan röra sig. Kan du skjuta ner han, Julle? Vad gör du? Vad gör du där borta, Julle? Hallå? Du kan ju inte dra dit ensam, chefen. Julle? Luta? Ja, men man måste ju luta tillsammans. Jag tror att jag hörde någon gå här. Det är lite läskigt. Ja, du måste komma till mig nu, Julle. Annars kommer inte jag kunna resa dig. Då kommer jag spela själv, ju. Jag kommer, Julle. Kom. Lägg inte launchpad. Kom. Kom nu fort. Fort nu då. Det är en sån här. Ja, jag har redan tagit den. Kom nu. Men ska vi inte ta den? Nej, jag har redan tagit den. Julian, kan du köra och göra som jag... Nej, inte den. Ja, nej, nej, den där. Ja, jag vet. Vi ska döda dem först nu. Kan du flyga upp i luften, Julian, så kommer jag skjuta dem, okej? Okay? Här, kan du flyga lite över där så kommer jag döda dem. Där, vänta, stopp. Stopp, still. 85. Vänta. Ja. Där är de, flyg lite dit, Julle. Nej, jag har inga skott kvar, det här är sista.
Okej. Kan du åka ner, Julia? Annars dör vi, tror jag. Jag hittar sniperskott. Han dör. Ja, det är bra. Det är bra. Jag kommer ta dem strax, Julia. Jag hämtar sånt till dig. Ja. Vänta. Nej, backar du? Alltså du har missat någonting med de här vapnena, let's go! Så ja, Julle. Här finns en medkit. Bra Julle, snyggt, snyggt spelat brush. Inte. Jag kommer hoppa av nu. Där, där. Kan du flyga så kommer jag snipa dem. Flyg lite närmare Julle. Flyg lite närmare bara. Jag säger stopp. Okej, stanna, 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 stanna. 85. Nej, nej, nej. Okej, de har vapen. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Nej. Du är låg, Julle. Åh, oh, 170! Kom igen, det till, Julle! Kom igen, kom igen. En till vinst nu, Youtube, med Julle Lito i spetsen. Kom igen, Julle. Åh, oh, kom igen. Nu är det vinst. Han dör, dör, dör. Nice, Julle. Kör vi. Jag kan inte, det är fina här. Kan du backa hit? Kan du backa lite, Julle? För annars kan jag inte hjälpa dig, brors. Jag är död, Julle. Vad händer med dig? Han har ingen kill. Jag träffar 25 poäng. Bästa, Julle. Bra spelat där. Riktigt snyggt, Julle. Riktigt snyggt, Julle. Så, ja. Bra spelat, Julle. Okej, nu ska vi ta de andra två nissarna. De är här inne. Ja. Där är de inte. Där är de. De är här inne. De är här inne. Nu kommer zonen, Julle. Jag hittar en flygplan. Nice. Jag menar. Ja. Var var han? Jag ska landa på. Dit, dit ska vi. Fel håll, fel håll, fel håll, fel håll, fel håll. Jag vet att det är fel håll. Du tar droppet. Nej, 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 skit i det. Nej, nej, vi behöver inte ha någon. Nej, ner, ner. Jag måste se dem. Nej, jag är död, Julle. De är bakom mig. Det är jättemånga här. Jag är död nu. Nej. Försök rosa en till skuffa. Jävlar vad han springer. Woo! 85! Kom igen nu då. Åh. Oh. Nu kan jag inte ens skuffa. 85, Julle! Kom igen nu. Jag failar alltid att släppa den. De är 34. Nej, det här var inte bra. Det här var inte bra. Det här var inte bra. Jag är nere. Han kommer, han kommer. Knockad. Kom igen nu, sista nu, Julle. Åh, jag är jättelåg. Nej, skitbra. Två vinster, Youtube, igen. Så ja. Vad sa vi nu, Julle?
5000 tummar upp för att Julian är tillbaka. Julian är på facecam. Och Julian merch. Och Julian och Kevin är merch eller? Bra spelat. Vill du säga något till... Vill du säga något till YouTube? Det är uppe i kameran. Ja. Prenumerera, gilla videon. Kommentera vad ni vill se med Julian. Så blir det asbra.